Frågan är vad cool traction elevator. Att. Jag säger på engelska. Att Blekomsterrassan 7. We going down because all floors between 5 to 9 is locked off. Freeze locked. Only one an entrance works. Våningen under är också låst. Våningen under är också låst. Since all floors are locked off, we're gonna try the map of the elevator to get up the highest floor. I still don't know why they locked off all the floors. They don't burn away if I'm going up. Hej. Hej. Ska du ner? Ja. Kom du för högt upp? Där är din. Ja, det är min. The ground floor on the first floor. This elevator is built 1994.
same year as I was born.